Jag må ju leva ut i 100 år. Ja, 25 år. Kan ni förstå det? Jag kan inte riktigt fatta att jag är så gammal. Det känns bara som att jag är liksom... Jag tror att jag fastnade på 18. Men jag har också fastnat på att det är den där lilla tjejen som liksom stod på mitt rum och så här mimade till Camp Rock och High School Musical i TV liksom. Eller i spegeln. Och det känns bra. Jag är 25, jag är frisk, jag är starkare än någonsin. Både fysiskt och psykiskt. Och den här helgen ska vi ha roligt. Jag ska till Stockholm. Just nu är vi i Norrköping. Adam överraskade med att vi skulle ta in på hotell här. Så att det inte skulle bli så långt att köra till Stockholm. Så vi har precis vaknat här. Han hämtar kaffe. Jag har fått en present. Som jag inte vet vad det är. Och obviously. Lite senare så ska jag som sagt till Stockholm. Och då ska jag träffa mina vänner. Speciellt då Elin har jag inte träffat på. Alltså sen augusti. Så det är helt sjukt. Det ska bli jättemysigt och jättekul. Och vi ska sjunga karaoke. Plus att jag hade releasedag igår. Av min nya singel False Alarm. Så det är verkligen så här. Rätt helg att fira någonting. Och jag hade liksom planerat att vi skulle åka till LA när jag fyllde 25. Men det går inte i dessa tider. Så vi gör det bästa vi kan av det. Och då tänkte jag, men en låtrelease där i samma veva vore ju extra roligt liksom. Så om ni inte har lyssnat på False Alarm än så får ni gå in och göra det på Spotify. Men häng med på den här helgen. Release / födelsedagshelg. Det kommer bli så kul! Men okej, kör då. Okej, det är bara något litet. Oj, vilken min om det där hade varit din min för vad hade fått. Kuken in i kitchen. Jag vet vad det är med. Oh. Alltså jag älskar de här kopparna. Mm. Och jag har sagt så här länge att jag vill börja samla på dem. För jag vet att de kommer liksom inte försvinna. Men Mon Ami heter de. Oh, tack älskling. Jag ser lite så. Får jag hälla över kaffe till den? Nu är det dags att träna. Vi ska köra ett pass som pappa har lärt oss. De heter 100. Det går ut på att man kör 10, när jag säger 5 övningar va? 10 reps, 10 varv, så blir det 100. Men det är riktigt jobbigt med på 5 övningar. Mm-hmm. Så vi får se om jag klarar detta. Hon står där. Jag ska smyga på henne. Kolla på henne, hon är så fashionabel. Hon står där med sin rock och så undrar hon, vart är hon? Tack! Alla, vilken fin hiss! Superfint! Vad ska vi göra nu? Nu ska vi dricka bubbel! Ja, och äta praliner. Vad ska vi göra?
Ja, vi ska till Östermalmshallen. Och där var vi förra året och det är faktiskt lite kul för jag fick en inbjudan dit till nyöppningen. Och så tänkte jag, nej, jag ska nog inte gå. Och så sa Elin, är du galen? Så då så gick vi och det var typ den bästa matupplevelsen någonsin. Så först ska vi ta in på vårt hotellrum och sen ska vi gå dit och återuppleva den här magiska kvällen som vi hade då. Eller, ja, det måste man ju ge all cred för, det är inte bara Östermalmshallen utan det är Betsy Sandbergs choklad som vi ska träffa, som vi tycker är så himla trevliga och var från start. Vi satt där typ hela kvällen då och bara pratade med dem och drack bubbel och oh hello! Oj, vad rolig form! Oh, yeah. Nej men så, och då var de jättetrevliga och... Hej Elin! Nej, är det sant? Och vi får mat. Det blir bra. Vad gulligt. Det här kommer bli så bra. Så vi drar nu till Betsy Sandbergs choklad. Alltså, hon har dukat upp här alltså. Till oss. Och hittat en gammal bild på oss när vi var här på öppningen. Ser ni eller? Och vi åt, alltså som de där pralinerna, vi åt ju, hur många kan vi äta? De ligger där också. De ligger här. Möta upp Frida och Ida. Nej! Alltså lägg av! Alltså, kolla på det här teamet. What a team! Bra rim. Ja. Nej men alla vi har ju varsin och vi tycker att livet är lite tråkigare om man inte har en. Ja, definitivt. Så vi känner när man är 25, och då måste man ha en. Mics are all here, set up, choose your music in here. Yeah, great. Yeah. Perfect. This is so thank cute. You. Elin, Molly's in the house. Är du redo? Ja. I said the hip hop, the hippie, the hippie to the hip hip hop, and you don't stop the rocket to the bang bang. When you say up, yeah. 20 minutes later. What you hear is not a test, I'm rapping to the beat. 1 hour later. Bang bang, the boogie to the boogie, say up jump the boogie to the bang bang boogie. Yeah.
fått en partyhatt. Vi har druckit lite mer bubbel. Och nu ska vi sjunga mer. Vi har många låtar kvar att sjunga. It's Beyoncé time, bitch. Yes, it's Beyoncé time, bitch. You heard her. Jag skulle säga it's Britney, bitch. It's Britney, bitch. AM. God morgon. Kolla vädret. Hej Stockholm. Nu har vi vaknat upp och Karla här. Och vi ska äta breakfast. Eller brunch blir det. Look at this. Focaccia. Focaccia. Poached eggs. Wow. And breakfast burrito style. Fast utan burrito. Nu är vi på vatten. Och vi är jättetrötta. Och ska bara sitta här och chilla. Och sen ska vi... Nej men gud, vi skulle så. Men vi kanske ses imorgon på Sverige. Eller inte. Gud, tänker jag inte på. Nu är det jobbigt. Ja. Och Frida och jag ska hem och kolla på någonting. Vad som helst. Och äta godis i soffan. Kolla vad trevligt. Alltså kolla på det här. Wow. The one and only Elinda Mix, everybody. Nej. Och så släcktes lamporna. Bye bye. The show's over. Okej. Okay. Puss, puss, puss! Hej då! Skönt att bli av med henne, va? Tack för den här gången och grattis igen Molly!